har du sett, va? Rosa mannen. Då andra världskriget skördade som flest offer fanns det bara ett hopp kvar. I don't understand. You want these people? These people. My people. I want my people. Who is that man? I'm Schindler. Liam Neeson. People die. It's a fact of life. What do you want me to do about it? Nothing, nothing. Ben Kingsley. The list is an absolute good. I Steven Spielbergs Oscarsbelönade mästerverk Schindlers list. Söndag 8:30. En rostning för varje tillfälle. Succémusikalen Rent. Rent. Nypremiär på Göta Lejon 11 oktober. Boka dina biljetter till Rent nu. Hej. Idag ska min svärmor Gun hjälpa mig att göra kärknöl. Nu är det steken lega här 8 timmar. Och enligt dig så ska hon ligga här 16 timmar till. Ska vi inte ta en macka istället? Tack. Vi vet allt om. Visst är det härligt att vår nya katalog har kommit. Välkommen in och hämta en du också. Europamöbler. Kända svenskar tipsar oss om sina favoritböcker. Det handlar alltså om en bok. Alltså jag är oerhört förtjust i biografier och det är säkert så att det tillfredsställer något narcissistiskt drag i min personlighet. Men det här är en bok om Richard Branson och det är mannen som skapade Virgin som har skrivit en berättelse om sina första 40-50 år i livet när han har byggt ett stort företag. Utgångspunkten för Richard Branson är inte att tjäna pengar utan det är för att tillfredsställa läsare, kunder, lyssnare. Jag tror att det är ett sunt och bra förhållningssätt där man ska bygga någonting. Alltså har man utgångspunkten att tjäna pengar så blir det pannkaka av det. Det är bara att titta på alla de här IT-spekulanterna, Birgersson och Holstein. De låtsades som det inte handlar om pengar men det var bara ren spekulation och det går åt helvete till sist. Om Virgin startade ett skivbolag kunde vi erbjuda artister ett ställe där de kunde göra sina inspelningar, vilket vi kunde ta betalt för. Vi kunde ge ut och distribuera deras skivor, vilket vi kunde göra vinst på. Den första artist vi ville skriva kontrakt med var den tredje reservgitarristen i musikalen Hair, Mike Oldfield. Jag kan ju inte på något sätt jämföra mig med honom på något sätt, men jag gillar det här drivet, viljan att bygga. Och det är klart att en dag i framtiden så skulle det vara skoj att göra någonting åt det här hållet. Alltså inte alls på den här nivån, men att bygga och skapa någonting själv utifrån. Framförallt läsare, tittare ur det som jag jobbar med. Alltså det är klart att det finns sådana drag i att jag tycker om den här boken. And now, ladies and gentlemen, here's a young lady I know you're going to enjoy. En extremt het böna. Och en extremt sextokig snubbe. En extremt korkad kombination. Some things are worth risking. Oh, this is cute.
Kim Basinger, Alec Baldwin. Blondinen som alltid sa ja, ikväll 21:30 i Bio 4. Ingen skadad, ropar kommissarie Thorander. Vi minns honom från Norrmalmstorgsdramat. Han har blivit känd som en av våra värsta bankrånare och skickligaste rymmare från fängelse. Alltså, jag är byggt för att gå på rymmen. Jag tycker det är dökigt. Clark Olofsson är brottslingen som alltid har haft god hand med media. Han hade kunnat bli någonting annat. En vanlig 40-talist, det vill säga först vänsterradikal och sen jobbat på Stenbeck. Programledare i TV3 kanske. Se Folkhems Desperadon, filmen om Clark Olofsson, onsdag 8:00. Vad det var tidigare. Detta är Robert med senaste nytt i digital-tv-kriget. Boxers basutbud utökas med fler kanaler. Allt fler mejl skickas i Boxerportalen och ett attraktivt erbjudande från Boxer. God afton. Boxers basutbud har nu utökats med kanal 5, Eurosport och Nickelodeon. En kraftig förstärkning, anser bedömare vi talar med. Och nu interaktivitet. Robert. Just Robert. Allt fler mejl skickas och tas emot i Sveriges första tv-portal. Det trådlösa tangentbordet gör det upp till 96% lättare att skicka mejl samtidigt som du ser på tv. Så ligger det till, Robert. Tack, Robert. Vi ska tala om ett attraktivt erbjudande. Över till Robert. Ja, det stämmer, Robert. Du köper boxen för 1995 kronor. Därefter betalar du 79 kronor i månaden för dessa kanaler och interaktiva funktioner. Vidare finns flera tillvalsalternativ. Det var erbjudandet, Robert. Tack, Robert. Och kom ihåg, du behöver varken kabel eller parabol. God afton. Än en gång har jag nu fått möjligheten att göra en alldeles egen samling med ytterligare 54 av mina allra största önskelåtar från nu och för Lokets favoriter 3. Livet går ej i repris. Och 10 000 fot där nere låg du. Den till sängs kom hem. Låt en dag, ett ögonblick i sändet. Den här gången har jag fått med precis alla de artister och dansband jag gillar mest just nu. Och på Lokets favoriter 3 gör de dessutom sina allra bästa och mest önskade låtar. Som har ett vindkapell. Lokets favoriter 3 i en fullmatad box om 3 cd-skivor eller kassetter finns nu till specialpris i alla skivaffärer och varuhus. Hej, idag ska min svärmor Gun hjälpa mig att göra kärknöl. Nu har steken legat här 8 timmar. Och enligt dig så ska den ligga här 16 timmar till. Ska vi inte ta en macka istället? Tack. Kenny Rogers, countrypoppens stora mästare. Picked a fine time to lead me, Lucille. Album fyllt av känsla, romantik och lidande. You got to know when the whole... Through the Years, Kenny Rogers största hits.